Tjena, välkommen till en video. Där, nu ska jag åka ur med Maffe. Jag ska köra bröst, bla bla bla, push, helt enkelt. Han med, han ska maxa, det är bänktävling. Jag har tänkt så här. Kommer förmodligen behöva göra så att vi kör separat allihopa för att ingen kommer kunna samtidigt någon gång. Tävlingen är basically att man ska maxa. Och så ska man se vad som maxar då. Och sen ska man, sen att själva tävlingen är då att den som kan klara flest reps på 75% eller 70%, vilket den väljer, av sin kroppsvikt. Nej, vad säger jag, på 70-75% av sitt max, beroende på så här, jag har inte procent helt, men ja. Men första deltagaren vi har är Alfred Baffe Hertzan. Vi drar till gymmet, för han är nog redan där. Minuter gjorda. Jag får nog fortsätta lite nu medan jag väntar på Affe. Tia någon typ Affe här. Vi går och kollar. Vad duktig han är. Wow, vilken kille. Det där kan ha varit den mest retardade jag sett här. Vad tror du om dina chanser då, Affe? 300 kilo. 300 kilo? Nej, men seriöst, vad tror du? I hur många kilon tror du? 100. 100? Så 70. Över 15 reps på 70. Okej, ja. Du är först i tävlingen, du sätter ribban. Jag sätter ribban. Ja. Vem tycker du borde vara next? Pontus, okej. Okay. Då ska jag försöka prata med Pontan. Baffe där borta. Uppvärmning 1. Ja. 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 Det där är en båge och jag menar båge. Ja, men det var enkelt. Alfred Baffe Hertzberg känner sig redo för att rappa. Ja. 70 kilo måste det bli. 70 kilo. 70 kilo. Hur vågar du satsa rapp sedan nu? 15. 15? Eller mer. 15 eller mer. Ja, det kan vara vad som helst. Ta ut vinsten för vägen. Han var nära på att gå för 102,5. Men ville inte ta ut det helt ifall han ville vinna tävlingen, va? Det är prestige det. Är du beredd att du kan maxa och squeeze varenda lite centimeter? Är du nöjd med ditt resultat? Ja, det är ena matte. Jag vinner. Ja, men så för bra. Det är godkänt. 18 på sitt 70% max. Det var mer än vad jag förväntade mig. Det är godkänt. Det är godkänt. Jag hade nog klarat typ 15 på mitt, tror jag. Så det... 15 hade gjort en paus. Men han gjorde en paus. Ja, så... Alltså, vem är som han? Han tar 70% av sin kroppsvikt på en rep. Ja. Ja, men då leder du än så länge då, killen. Ja, bra. Det borde jag göra. Vem tror du är ditt största hot? Är någon du... Danne tar nog 90, tror jag. Eller 92, 95 eller något sånt där. Jag vet fan. Du har ju välja på... Kevin eller ett hot. Kevin, om han bänkar, ja då kan...
För Kevin har inte bänkat på Linkan. Nej. Ja, och han gillar att rappa. Han kommer ligga och köra med stockningen för fan. Ja, men tack för idag. Tack. Jag har inte varit så punktig fram tills nu, men nu fortsätter mitt pass. Helt lätt, den här skiten är för enkel, det är så kul. Vad fan, det är astråkigt. Ja, jag ska dra mig, men kör på du. Du är jätteduktig. Jag är jättestolt över dig. Bra jobbat idag. Mina pranks är inte jätteheta. Jag slog dig på ryggen. Vindpust. Ja, bye bye little boy. Jag är ute här igen, som ni säkert förstått. Kolla, det är ändå lite bilar här. Jag vet inte om man ser så mycket. Men det är lite bilar ändå. Klockan 9 eller ja, 9:30 nästan på en söndag kväll. Vem är som Skara? Vem är som vi på STC i Skara? Nej, men det var ändå typ ett 10 pers kanske. Vilket ändå är stabilt för söndag kväll. Men det här är då första delen av gymtävlingen, bänktävlingen. 70% kroppsvikt, nej va? 70% av ens max i reps, vem som tar mest. Affel och ribban högt, 18 reps är fan mycket på 70%. Det var mer än vad jag hade tänkt mig faktiskt. Det här är då del 1, jag vet inte vem jag får i del 2. Det kommer nog nästa vecka, jag ska försöka få någon nästa vecka. Ja, jag får se vem som är up for it liksom. Men folk har förväntat sig Danne, Bikankull, Ottonsson. Kanske Kiwiping. Och kanske då Pontus i sin 90 dagars transformation som är lite halvdan. Men vi ses i nästa video, tack för att ni kollat, hej!